1687 formulerade Isaac Newton fysikens rörelselagar. Newtons första lag säger att utan kraft kommer inget nytt att hända. Vattenfall vill göra det möjligt att leva fossilfritt inom en generation. Men den som ska orka ända in i mål behöver ta tydliga steg på vägen. Just nu får skidlandslaget hjälp att minska sitt klimatavtryck. Det behövs kraft för att någonting ska hända.